38 overton eller 51 sexton. Pareho följande händelser med sannolikheterna. A. Att få krona eller klave vidkas med mynt. Så har vi A. Så har vi B krona. Med mynt så har vi bara krona och klave. Så har vi bara en halv. Att få en krona eller klave vid kast med mynt. Aha, eller klave. Klave. Så en halv, och därmed en halv, så får vi en. Så såg ni A, ett där. B. Att en gräshoppa kan hoppa till månen, det är noll. C. Att få flyga. Att få fyra S då man drar fyra kort ur en kortlek. Så har du S. Sen S igen. Så har du 4. 52. Det blir servant 3. Den här är en annan. Men jag hoppas att ni förstår det. 51. Ni kommer att lära er lite grann om den här senare. Multiplicera med 49. Om vi räknar den här så har vi 4 gånger 3 är 12. Så parentesen. 4 gånger 3 gånger 12 gånger 1. Och sen parentes. Och sen dividera med parentes igen. 52. Multiplicera med 51. Multiplicera med 50. Multiplicera med 49. Så fick jag den här 0,00012345. 369. Och ni har, den här är ungefär 0,0004. Som ni har i er bok. C är det. Det var fel. D och sen punkt där. Att en 20-åring blir 50 år. Ja. Det står där. Vi har inget annat val. Det måste vara 0,96. Varför det? Det är många 50-åringar här i Sverige. Kanske inte andra länder. Men i Sverige är det väldigt, väldigt bra. Det är chans att man blir 50 i Sverige. Mm.